hus idag. Jag gissar att flera av er som lyssnar in här ikväll var anmälda till det. Och då hade ni suttit med hembakat fika nu och haft det gött. Men tiderna är som de är. Och vi är väldigt glada att vi ändå kan få framföra vår presentation på det här viset. Jag hoppas att du också är laddad för det. Så där. Som sagt, detta är ett webbinar. Vi står här live på Ynglingagatan 15. Det är vårt första center som vi öppnade för drygt 2 år sedan. Då var vi först i Europa, Malin, med att kunna erbjuda den här teknologin. Den här icke-medicinska metoden för att stärka våra skelett, primärt. Mm. Och sen kommer ni få lära er idag om att skelettet lägger grunden för så många andra delar av vår fysik. Så att det finns många andra anledningar till att komma till oss också. Jonas Forsberg heter jag, en av grundarna till detta tillsammans med Malin bland annat. Och Robert som sköter ljud och bild här bak är också. Och finns i chatten också kan vi säga. Ni som lyssnar här nu under hela passet kommer alltså att kunna ställa frågor till oss live. Ni bara skriver det i chattformatet här så kommer Robert fånga in och kanske svara på en hel del frågor under resans gång. Och sen i slutet av den här presentationen så kommer jag och Malin ta oss tid till att besvara de frågor som då vi får av Robert. Så att passa på att under föreläsningens gång skriva in till oss med de frågor och funderingar som vi eventuellt inte svarar på. Så tydligt. Min bakgrund, bara lite kort om mig då. Född och vuxen i Stockholm, Solna. Fotbollskille. När man spelar född i Solna, då är det AIK som gäller. Det ska man inte säga högt alla gånger. Men, och det kanske var därför jag fastnade för det. Jag vet inte, färgerna är så. Men intresset för träning, intresset för min egen kropp och hur jag kunde maximera min prestation blev tidigt ett intresse. Spelade professionellt i 10 år, bland annat i AIK då, men även professionellt i Grekland bland annat. Levde min dröm. Tog slut mycket tid än vad jag hade tänkt mig med främre korsband som gick av. Och då utbildade jag mig istället på GH, gymnastik- och idrottshögskolan, där anatomi och fysiologi och träningslära, alltså hur människokroppen ser ut, fungerar och hur vi kan förstärka den med träning på olika sätt. Det är mitt stora intresse här i livet. Och därför blev Osteostrong väldigt, väldigt intressant för mig när jag fann det här för 3 år sedan. Och då kontaktade jag Robert, dig Malin. Mm. För vi, varken jag eller Robert, hade inte den här expertisen som du har på det här området. Vill du berätta lite kort om vem du är? Och... Ja, Malin Nilsson heter jag och jag har forskat på ben i minst 15 års tid. Jag läste faktiskt materialteknik på teknisk, men sen så gick jag över mer mot medicin och doktorerade så småningom på ortopeden i Lund. Och där tog jag fram tillsammans med en ortoped ett benersättningsmedel som är som ett gips kan man säga, fast man sprutar in det liksom i skelettet istället för att lägga det på utsidan. Då kan man använda det där det fattas ben efter en krossskada till exempel, eller om man har tagit bort en godartad tumör. Så lägger man in det här materialet och då läker benet tillbaka så att patienten får tillbaka sitt eget ben efter ungefär 1,5 år, och det här benersättningsmedlet då, som vi tog fram, det försvinner. Så under mina år som doktorand och sen även var jag med och tog det här materialet ut till i världen, och idag så är det ett ja, nu kommer bilden, vad fint. Ja. Idag är det då ett bolag i Lund som heter Bone Support som säljer det här materialet i hela världen. Och jag var anställd där i 8 år och var med och såg hundratals operationer när man använde det här materialet. Och det som slog mig, det var att när man får en krossskada är det ofta för att man har väldigt skört ben. Man kan ju naturligtvis få en krossskada för att man är med i en bilolycka, men många får krossskador i handleden bara av att man ramlar och tar emot sig liksom. Så då krossas en del av benet i handleden och det bör man ersätta med någonting. Och det här, när benet är så skört som det är, om man är väldigt benskör, så är det svårt att fästa skruvar och plattor och allting blir liksom mycket mer komplicerat. Så jag tänkte att någonting borde man kunna göra innan, liksom, innan benet blir så skört. Mm. Och när ni kom och presenterade den här metoden för mig så kände jag att det här är verkligen någonting som vi behöver i det här landet där vi har mycket benskörhet. Man kan stärka sitt skelett
innan det blir så pass skört så att man får problem med det. Jag minns den entusiasmen som vi möttes av dig, och den var väldigt stark för oss och talade om för mig att det här är verkligen någonting som vi behöver ta till Sverige. Ja. Och vi kommer lära oss under presentationens gång också varför just vi svenskar särskilt behöver jobba med vårt skelett på det här sättet. Mm. Bra, du ska få komma in mera Malin under kvällen. Vi har 3 center i Sverige idag öppna just nu, och det är 700 aktiva medlemmar som kommer in och jobbar med oss av olika anledningar. Och nu ser ni framför er förbättringsområden som vi finner med hjälp av vår teknik. Och när du tittar på den här skärmen nu så hittar du säkert en eller två av de här rubrikerna som tilltalar dig lite extra. Några av er sitter med led och ryggvärk och kan direkt känna, wow, är det här någonting som kan hjälpa mig där? Så har jag kommit till rätt ställe här ikväll. Medan andra kanske känner att min balans, herregud, vad har den tagit vägen? För det är någonting vi ser att vi förlorar med ålder. Ökad energi. Är det någon som sitter bakom skärmen nu som skulle vilja ha lite mer energi om ett par månader? Malin vill ha den. Vi ska lära er ikväll hur skelettet lägger grunden för att vi ska ha energi, och särskilt när vi blir äldre. Ökad bendensitet. Det ska du prata jättemycket om ikväll. Och jag ska också förtydliga hur våra maskiner kan hjälpa er att faktiskt öka den från den nivå ni har idag, oavsett ålder och nivå. Muskelstyrka är direkt kopplad till funktion och styrka på ert skelett, ska ni få lära er här ikväll. Och det är jättespännande att se just utvecklingen på muskelstyrka hos våra medlemmar. Och det är en viktig faktor för att skydda oss mot frakturer också. Balansen har vi nämnt. Det är kanske det snabbaste resultatet som vi ser på våra medlemmar. Och vi mäter här inne och visar för våra medlemmar över tid att det här förbättras. Och det är för många som har den här utmaningen en livskvalitetsfråga. Hållning. Har du sett någon som ser ut så här någon gång? Malin sträcker på sig direkt. Hållning är någonting som vi formar med vår livsstil, vår muskulatur och muskelkorsett i ryggen bland annat. Men det hänger också ihop med skelettets struktur och styrka. Och när vi blir äldre så har vissa av er kanske märkt att man tappar i längd och börjar krumma lite grann. Och det är ingenting man bara ska nonchalera och skratta åt, utan det är faktiskt ett tydligt tecken på att man kan vara på väg in mot något som heter benskörhet eller osteoporos. Led- och ryggsmärta. Jättemånga av våra medlemmar kommer till oss med svåra smärtor i kroppen. Så svåra att springa, hoppa, gå på gym, friskis och svettis och liknande är helt uteslutet. Många har gett upp och sen kommer de in till oss och hittar teknologi och maskiner som faktiskt börjar vända den här trenden. Trots de här smärtorna så kan de börja lägga tung belastning på kroppen. Och det är precis det som kroppen behöver för att bygga styrka tillbaka. Vi kommer att reducera risken för fall. Och det är ju jätteviktigt i den här uträkningen för en frakturrisk. Det gäller att ni håller er på benen så att säga. Och sen har vi också forskning som visar att den här effekten på muskulaturen som man får här inne reducerar då blodglukos. Och det är ju jätteviktigt för den som har typ 2 diabetes. Och i vårt samhälle idag är det en växande problematik. Så att, som ni märker så är det mycket man kan få med här. Det är en bred meny som vi kan hjälpa till med. Och vi ska försöka förtydliga alla de här rubrikerna under den närmsta timmen. Mm. Hoppas att du är spänd där bakom tv-skärmen eller datorn. Ingen benskörhet, det är vår vision. Det är ju en folksjukdom i Sverige idag. Det innebär att vi har flertalet procent av vår befolkning som är bensköra idag. Och faktum är att vi är skörast i världen. Vi ska prata mer om det längre fram, men vi svenskar är skörast i världen. När man stärker sitt skelett så stärker man också senor, leder och muskler. Det påverkar hela er rörelseapparat. Och det handlar ju om er förmåga att röra på er och ha energi och ha det hela dagen. Så att det är en livskvalitetsfråga som i grund och botten bygger på skelettets styrka. Det finns ingen som tar del av den här föreläsningen ikväll som har starkare muskler än vad ert skelett tål. Fundera lite på det. Du har alltså inte starkare muskler idag än vad ditt skelett tolererar. Oavsett hur mycket du tränar och kämpar så finns det en gräns för vad du kommer få tillbaka. Och det här kan man då öka på med hjälp av att jobba på det sättet. Malin, har ni fått lära känna lite grann nu? Är det något mer du vill säga där?
Nej. Nej, jag tycker att jag sa det som är viktigast. Att ja. Det finns möjlighet att stärka sitt skelett innan man blir benskör, helt enkelt. Ja, det är det vi ser oss väldigt mycket som en plats för att hämta information, eller hur? Ja. En plats för utbildning, att få lära sig mer. För du har lärt mig väldigt mycket om den bristande kommunikationen ut från sjukvård och informationen som man kan hämta på det här området. Många kommer till oss, nu har vi gjort, jag vet inte hur många tusentals mätningar vi har gjort. Men de flesta har aldrig gjort den förut och de vet inte riktigt vad det betyder att göra en heller. Nej, den svenska sjukvården har ju misslyckats med att fånga det här problemet med benskörhet. Jag har möten ganska regelbundet nu med läkare på KS. Och en av de läkarna sitter med i det rådet som tar fram nya riktlinjer för hur man ska behandla benskörhet. Och hur man ska då, både preventivt och när man väl har fått en fraktur, hur man ska behandla de här patienterna och hur man ska få dem att träna på ett visst sätt. Och inte bli mer stillasittande. Och det här jobbet är ju jätteviktigt som de gör, men det är ännu viktigare att den här riktlinjerna når ut sen till alla vårdcentraler och alla vårdpersonal som jobbar med patienter med benskörhet och även ut i samhället så att de som fortfarande inte har brutit sig vet liksom vad som är bra att göra för att undvika att man får väldigt svagt skelett. Ja, det är vi stolta över att kunna hjälpa till med. Ja, hos oss kan man göra en hälmätning. Det betyder att man sätter ner sin häl i en apparat och då mäter vi med ultraljud. Och då får man ett mått på sin bendensitet, alltså hur mycket mineral man har i benet, i hälen. Ultraljud är en bra teknik, men det är röntgen man använder på sjukhusen och det är röntgen som är liksom den standardmetod som finns och där som man använder för att ställa en diagnos. Så hos oss så får man en indikation på hur skelettet mår, men man kan inte ta det värdet rakt av och säga jag har benskörhet eller jag har inte benskörhet, utan för att få den diagnosen måste man göra en röntgenundersökning. Och då röntger man ländryggen och höften, så inte hälen. Men hälen och höften är ganska nära korrelerade, så har man ett dåligt värde på hälen så kan man gissa att man har ett dåligt värde på höften också. Och i den här grafen då, det är en sån graf som man får ut när man gör en härmätning, så kan man se en liten fyrkant där på mitten av bilden och den fyrkanten är det värdet som är för din häl. Och i det här fallet så ligger värdet i en gul zon och den gula zonen betyder att man har ett försämrat skelett, alltså man har en högre risk för fraktur än om man är uppe på grön. Och grön, då klassas man som att man har ett friskt och normalt skelett. Och gul kallas för osteopeni. Och det säger man också ibland är förstadie till osteoporos eller benskörhet. Som då är röd i det här fallet. Och när man ställer diagnos så tittar man på T-score, det som ni ser till höger i skärmen. Och när man är på rött så är det här T-scoret mindre än minus 2,5. Och den här svarta linjen som ni ser, det är det som är normalt för en kvinna i Europa. Så om ni ser så går den här svarta linjen från grön till gul någonstans i 50-60 års åldern. Så det är alltså normalt när man är runt 50-60 år att man går in i det som kallas för förstadiet till benskörhet. Och när man då är 70-80 någonstans så är det normalt att man är benskör. För att benskörheten utvecklas med åldern. Så du menar alltså att man redan vid 50-60 års ålder har en tydligt ökad frakturrisk i genomsnitt då i vårt samhälle idag? Ja, en fördubblad risk är det när man kommer ner på gul. Okej. Det är jätteintressant, det tror jag inte många vet om. Ja. Att man så tidigt i livet, kroppen börjar tappa den här grundstyrkan. Ja. Jätteintressant. Och den här mätningen kommer ni alla som lyssnar på den här föreläsningen få möjlighet att ta del av kostnadsfritt då. Så ni kommer få all information ni behöver kring hur ni bokar in er till ett av våra center, så får ni komma in i lugn och ro och ta reda på hur det ser ut för dig. Så det ser vi fram emot att få träffa er i person längre fram. Ja, absolut, ta chansen och kom in och mät hälen, träffa oss. Ja. Skriv frågor kring den här mätningen nu om ni har flera, så går vi vidare tycker jag.
Ja, som jag sa är att då benmassan försvinner med åldern. Alltså man utvecklar benskörhet med åldern. Och det har att göra med framförallt hormonsammansättningen som man har i sin kropp. Så om vi tittar på den här bilden så ser ni då att vid 0 år när man föds så utvecklas kroppen ganska snabbt. Man växer och hela skelettet byggs upp. Och det gör det fram till man är 25-30 års åldern. Det är framförallt tiden mellan 15 och 25 när man bygger mycket ben. Då har man en hormonsammansättning som är liksom förberedd för att man ska kunna bygga mycket skelettmassa. Och sen när man har kommit till 30 års ålder, då förvaltar man bara den massan som man har lyckats bygga upp. Och om man tänker då att man lyckas få upp sin benmassa väldigt, väldigt högt, då ligger man ju jädrigt bra till sen. När man börjar bli 40, 50, 60 år, då har man kanske, man tappar ju fortfarande från den maximala man har lyckats bygga upp, men är den maximala väldigt, väldigt hög, då är risken att komma ner i benskörhet mycket lägre. Däremot om man är stillasittande och kanske är mycket inomhus när man är mellan 15 och 25 års åldern, då kanske man inte bygger upp sitt skelett så väldigt högt. Vilket då gör att man i en tidigare ålder kommer in i det som är benskörhet. Och det är lite skrämmande tycker jag om man tänker på hur ungdomar lever idag jämfört med hur jag levde och jämfört med hur min mamma levde när hon var 15-25. Det är det man ser i forskning nu, för att rätta mig om jag har fel, men att dagens ungdomar har alltså en lägre peak bone mass, en maxkapacitet vid 25 års ålder än vad vi hade för 100 år sedan. Och dagens, de som föds idag, kommer många av dem leva tills de är 100. Man pratar redan om att den som vid 200 år har fötts. Och tänker nu, om ni har fått lära er att ett skelett orkar med ungefär fram till 60-70 idag i Sverige. Och så ska du leva i 50 år till. Vilken utmaning det blir fysiskt. Och det här är något som belastar sjukvården, eller hur? Ja, väldigt tungt redan idag. Med både tid, resurser och våra skattebetalares ekonomi. Så att här har vi verkligen viktig information att komma ut med, och att vi med våra maskiner nu också kan bygga på det här och hjälpa folk att bromsa nedbrytningen och bygga upp är ju helt fantastiskt. Och det jag vill säga ytterligare på den här sliden är också att en muskelstyrka är direkt kopplad till det. Jag tjatar om det, men jag brinner ju för fysisk prestation, och ni måste förstå det att i takt med att ert skelett bryts ner så kommer ni också tappa muskulatur. Det finns säkert många som lyssnar på det här som kan vittna om att trots att ni äter och sover och tränar som ni har gjort de senaste 20 åren så känner ni ändå en långsam nedbrytning och förlust av fart och spänst och ork i kroppen. Och det är kroppen och nervsystemet som reglerar ner era muskelstyrka i samma takt som skelettet blir svagt. Så kvaliteten på sena leder, infästning och muskulatur rimmar väldigt väl med densiteten och styrkan på ert skelett. Så att kan vi vända den här trenden och hjälpa till att bygga skelettet starkt i tidig ålder och sen också bibehålla det starkt längre i livet, så kommer vi se en population som mår bättre, har mer kraft, mindre ont i ryggen, färre frakturer. Det är det vi drömmer om. Ja, verkligen. Vi tittar närmare, jag vill nämna en sak till på den här bilden. Om vi tittar närmare på bilden så är det ju en kurva blå där och en kurva rosa. Den blåa kurvan är ju en man och den rosa kurvan är en kvinnas kurva. Och de här två, de har växt upp precis likadant, de är tvillingar säger vi. Så de har ätit samma kost, de har hållit på med samma idrotter och de har gjort precis allting likadant hela sitt liv. Och ändå bygger mannen då starkare skelett än kvinnan, och det hör ihop med våran fysik helt enkelt. Sen blir ju också mannen starkare muskulärt, men det hör precis som Jonas sa ihop med att är skelettet starkt så kan man bygga starkare muskler på. Sen tappar mannen från 30 års åldern sådär 1% per år ungefär, väldigt lagom takt tills han blir 100. Medan kvinnan tappar 1% per år i början där, men någonstans runt 50 års ålder händer någonting. Och då åker bendensiteten hos kvinnan rutschkana ner i källaren. Och det beror ju naturligtvis på hormonsammansättningen ändras för kvinnan när hon kommer in i klimakteriet eller menopaus. Och det påverkar skelettet väldigt mycket. Och det är ju också
hormonskillnaden mellan dig och mig som gör att, att mannen i det här fallet som du nämner då med tvillingen, att den manliga tvillingen då har en starkare benstomme. Det är ju det manliga testosteronet som stöttar både uppbyggnaden av skelett i kroppen, precis som muskulatur. Just det. Så att det, sen har ju, på den där kurvan har ju inte vi någon riktig sån där övergångsålder på mannen, men vi män har ju också en övergångsålder. Den är kanske inte lika kraftig, vad jag förstår. Och den kommer senare. Den kommer senare. Mm. Och det är det som då gör, vad jag har förstått nu, att, att männen senare i livet generellt sett blir benskörare än kvinnor då. Men vi tappar vårt testosteron också någonstans efter 60-70 där. Medan en kvinna kanske gör det redan vid 40-50 i vissa fall. Då. Så det är väl den stora skillnaden. Och sen har jag hört att barnafödsel också har en urkalkande, eller kanske inte själva födseln, men hela processen. Vill du säga någonting om det? Ja, jo, det är sant. Det är så att bebisen tar ju alltid först där den behöver. Så om mamman har ju naturligtvis kalcium i blodet, så bebisen tar kalciumet från mamman. Så det är viktigt att mamman hela tiden fyller på. För att om mamman får brist av kalcium i sitt blod, så kommer, då kommer det lösas ut kalcium från skelettet. Och då tappar man ju skelettmassa, därför att man tappar mineralet i skelettet. Men om mamman hela tiden äter tillräckligt med kalcium, då behöver inte barnafödande, eller den tiden man är gravid, behöver inte vara urkalkande. Utan det är bara urkalkande om mamman inte får i sig tillräckligt mycket kalcium. För då tar bebisen hennes. Bra, och det där är viktigt för oss allihopa att ha kalcium i blodet kontinuerligt. För annars är det som du säger, att vårt skelett är batteri där blodet kan hämta kalcium om det brister. Mm. Och har vi ständig brist av kalcium, så kommer vi att urlaka skelettet på detta. Och det blir ju extra tufft för en gravid kvinna. Mm. Mm. Helt riktigt. Bra, Molly. Ja, för att visa då hur ett benskört skelett ser ut, så har vi tagit fram de här bilderna. Så på den ena bilden där skelettet är kraftigare, det motsvarar ungefär en 30-årings ben. Jag brukar prata om det som en tvättsvamp, där man har mycket svamp och ganska små hål där svampen är tät. Medan i en 50-årings ben, då ser man här har benet redan börjat tappa struktur, så man har mindre svamp och större hår. Om man då tänker att man lägger på en last på den ena bilden här, den 30-åringens ben, så tår den. Om man skulle sätta en 5 kilos klump ovanpå den här bilden, då tår den det utan problem. Medan på 50-åringens ben, om man skulle sätta en 5 kilos klump ovanpå det, så kanske det börjar krackelera. Och det är precis det som händer då när man får benskörhetsfrakturer. Det är inte så att man... att hela benet går av, utan det är ju framförallt det här spongiösa benet som man har inuti som krackelerar, och så får man en kollaps. Heter det. Just det, och det är det vi mäter med våran hälmätare. Mm. Hur mycket ben ni har, hur mycket sån här struktur ni har i eran häl. Just det. Eller hur? Ja, och det mäter man likadant på våran ultraljudsmaskin som man mäter inne på röntgen på sjukhuset. Mm. Toppen. Varför blir man benskör då? Ja, vi har varit inne på det. Dels att man blir äldre är en faktor såklart. Mm. Och sen är det den här hormonsammansättningen. Att för kvinnans del så får man då en obalans mellan benbyggarcellerna och benätarcellerna när man kommer in i klimakteriet. För det är könshormon som styr den här balansen. Så är man frisk och man har ett ben som fungerar som det ska, då är de här två celltyperna i jämvikt. Så benbyggarna bygger hela tiden i samma takt som benätarna äter. Och det här måste vara, det måste vara så, för ben är ett levande material. Så den här ombildningen eller regenereringen måste ske hela tiden. Och det gör det hos dig och det gör det hos mig. Och så ungefär var sjunde år får man ett helt nytt skelett. Man brukar prata om att man ombildar någonstans mellan 12-14% av sitt skelett varje år. Så under en 7-årsperiod så har man då hunnit fått ett nytt skelett jämfört med 7 år tidigare. Så det är precis som huden och håret? Ja, precis. Och det funkar, skelettet funkar också lika. Det var bra att du sa huden. För att om jag skulle gnugga på min hud så här, så skulle det bli tjockare precis på det stället. Och skelettet fungerar på samma sätt. Så om jag börjar hoppa på ett ben hela tiden, så skulle jag få starkare skelett på det benet jämfört med det andra. Mm. Så hela tiden har man en...
ett svar gentemot den kraft som det utsätts för. En anpassning, helt enkelt. Ja, just det. Ja. Och då, när, det som händer då när man kommer i klimakteriet är att de här benätarcellerna helt plötsligt äter snabbare än vad de här benbyggarna bygger. Och då tappar man bendensitet. Så det är en orsak till varför man blir benskör. Och då har man då i tid in i det där. Ja, ju tidigare man kommer klimakteriet desto större risk har man för att utveckla benskörhet. Tidigare i livet också. Sen en jättestor faktor är ärftlighet. Man kan ju titta på hur ens familjealbum ser ut. Ser ut så som att mamma var så här när hon var 75 och mormor var så här när hon var 75. Då är det kanske risk att du också har tendens att ha benskörhet. Alltså att man har det ärftligt. Mm. Jag själv har det. Min mamma bröt sin första handled när hon var 55. Hon fick inte diagnosen benskörhet då, men sen bröt hon en till handled. Och sen har hon brutit 2 kotfrakturer och 3 revben och ett hand i benet. Ett ben i handen, såklart. Så jag vet vad som kommer att, vad som väntar mig och vad som är ganska troligt att jag, vart jag kommer hamna. Mm. Så jag gör allt vad jag kan just nu för att inte bli benskör. Och ni som sitter och lyssnar på det här som känner igen sig att ja, min mamma fick sin höftfraktur när hon var 50 eller tidigt 60, då kan det finnas risk att det finns benskörhet i släkten, och då ska man absolut fundera på vad man kan göra för att undvika att hamna där själv. Mm. Det kan jag vittna om. Jag har jobbat som platschef här inne på Ynglingagatan under de här 2 åren. Nästan dag och natt har jag varit här. Mm. Så jag har gjort de flesta av de här tusentals mätningarna. Och jag kan verkligen se att när de kommer in och vet om att det här finns i släkten. Att det är, då är ärftligheten sällan fel ute. Utan det syns i våra mätningar i 9 fall av 10. Mm. Att det är medärvt på något vis. Mm. Men vi ska strax få lära oss att vi faktiskt kan motverka det där också. Det är det positiva. Mm. Sen är det då livsstilsfaktorer som gör att man blir benskör. Har man ett stillasittande liv där man inte jobbar med sitt skelett, så finns det större risk att man utvecklar benskörhet. Man behöver också få i sig ordentligt med vitaminer i sin kost. Och sen finns där de här klassikerna, alkohol och rökning, som inte är bra för någonting, och det är inte bra för benet heller. Så att det, röker man mycket och dricker mycket alkohol, så kommer man att urlaka sitt skelett. Och sen är det vissa sjukdomar som kräver behandling med kortison. Och kortison är ett läkemedel som är väldigt bra i många fall, men väldigt dåligt för skelettet. Nu är det så att sjukvården vet om det här. Så om man behöver stå på kortison, och då pratar jag om tabletter i minst 3 månader. Då brukar sjukvården beställa en bentäthetsmätning innan man startar med sin kortisonbehandling, så att man får ett svar på hur benet mår, och om det inte är topp, då får man benskörhetsmedicin samtidigt som man får äta sin kortison. Okay. När jag tittade på den här första gången så tänkte jag direkt, okej, men de här benbyggande cellerna, det är ju våra bästa kompisar. Mm. Vad gör jag nu då för att få fler sådana? Kan man påverka den balansen? Man hjälper dem? Ja, fler i antalet vet jag inte om man kan få, men man kan få dem att bli mer aktiva. Mm. Och då så ska man belasta sitt skelett. Det är det absolut bästa för att aktivera de här benbyggarna. Det är också den första punkten på den här sidan. Att man belastar, och då pratar vi om hög belastning. Det gäller att man då belastar, ja, jag brukar hoppas jag gör väl det då. Mm. Så här mycket. Man ska belasta ordentligt. Man ska belasta framförallt mer än vad man är van vid. Så är man van vid att gå promenader, då kommer promenaden i sig inte hjälpa att bygga starkare ben. Då måste du göra något extra vid promenaden. Antingen hänger du på dig 10 kilos ryggsäck. Mm. Eller så gör du så att du går 4 steg och sen hoppar du jämfota. Så går du 5 steg och så hoppar du jämfota. Så att det ger en belastning till skelettet. För då kommer det att väcka de här benbyggarcellerna. Så att de vill bygga ett starkare skelett. Och när de blir väckta, när de ska börja bygga. Då behöver de byggstenar.
Just det. Och vi har varit inne på den viktigaste byggstenen, vilket är kalcium. Så kalcium lagras i skelettet och då blir skelettet starkt. Så man behöver ha kalcium i blodet för att man ska kunna bygga ett starkare skelett. Mm. Jag har en fråga där. På det ämnet, kan östrogen tillskott efter menopaus förbättra läget hos kvinnor? Frågan som Robert sköt in här var, kan östrogen tillskott vara liksom en hjälp på traven här i den här balansen? Mm. Ja, det kan det absolut. Östrogenet hjälper till att få tillbaka den här balansen mellan benätare och benbyggare. Och man debatterar ganska mycket kring det just nu och det kommer nya östrogenpreparat. Men det är också så att östrogenet i sig är inte bara bra för skelettet, det har också andra negativa effekter. Så jag skulle ju inte rekommendera östrogen utifrån mitt eget perspektiv, men det beror väldigt mycket på hur dåligt man mår i sitt klimakterie, alltså i klimakteriet, och hur man behöver liksom förbättra sitt tillstånd. Så att när det gäller bara skelettet så skulle jag rekommendera andra mediciner än östrogen. Vem var det som ställde den frågan? 467. Aha, det var en kod. Ja, men tack för frågorna. Fortsätt komma in med frågor. Vi kommer som sagt summera dem som har kommit mest frekvent i slutet också. Mm. Ja, vi är inne på näringsrik kost. Mm. Så kalcium bör man få i sig. Ja. Vad får jag det av då? Du får det bäst från växtriket. Och då är det mörkgröna grönsaker, broccoli, grönkål. Vad är det med? Spenat i din fyra. Ja. och brysselkål. Och sen har vi ost. Cheddar innehåller väldigt mycket kalcium. Det gillar jag. andra mejeriprodukter. Då är yoghurt bäst. Gärna tjock yoghurt. Fet yoghurt. Det är också bra för tarmbakterierna. Så det vill jag rekommendera. Och när man har fått mycket kalcium i sitt blod så behöver man ju få det kalciumet att gå från blodet till skelettet och då behöver man D-vitamin. Mm. Och D-vitamin får man om solen lyser på huden. Och det gör den ju här på sommaren, det är väldigt bra, men på vintern är det ju usla förhållanden i Sverige. Och det är också därför som många svenskar har benskörhet förstås. För att vi saknar solljuset under väldigt lång tid av året. Så min starka rekommendation är att äta D-vitamin tillskott från oktober till april. Bara för att ni ska förstå hur stark påverkan det här har, så vill jag repetera att vi är skörast i världen. Mm. Och en stor anledning till det är just vårt klimat. Mm. Och den bristen på D-vitamin som bristen på solljus ger. Så att jag har verkligen tagit fasta på det, att just tillsätta D-vitamin vintertid då. Mm. På sommaren gör det ingen effekt, för att när solen väl lyser på huden så får man mycket högre koncentration av D-vitamin än vad man får av de här tabletterna. Så äta tabletter under sommaren är att kasta pengar i sjön, men under vintern ska man absolut äta dem. Mm. Sen när man väl har utvecklat benskörhet så finns det då läkemedel som man kan få från sjukvården. Det finns två typer av läkemedel. Det ena är en bromsmedicin som då säger till benätarna att inte äta. Så då får benbyggarna mer tid på sig. Och den medicinen kallas bisfosfonat och det är absolut vanligast. Det finns i veckotablettform, injektioner eller dropp som man får halvårsvis eller årsvis. Mm. Många av våra medlemmar kombinerar ju. De tar de här medicinerna, men sen ser de också till nu att lägga till den här höga belastningen som ni ser överst. För att om ni nu tar 5 sekunder där hemma och funderar på vad är det jag verkligen utsätter min kropp för tungt varje vecka. Något som händer regelbundet som är riktigt tungt, så kommer säkert många av er få svårt att komma på vad det är. Det kan vara att bära hem något från ICA eller kanske lyfta upp barnbarnet, men mycket tyngre så blir det inte för många av oss. Vi har en väldigt bekväm livsstil. Vi har hjälpmedel till sånt som är tungt i den här delen av världen. Och när vi transporterar oss så gör vi det med båt, buss, bil, hiss, rulltrappa. Och nu finns det såna här skotrar på trottoaren så man behöver inte ens gå mellan bilen och porten om man vill. Nej. Och det här är ju förenklingsmedel, men också gör att vi blir sköra och svaga. Nu har vi fått en fråga till från er tittare. Ja,
Ja, det är ändå D-vitamin, så är det ändå frågan vilken dos. Ja, jättebra fråga. Vilken dos av D-vitamin ska man ta? Om man köper en vanlig D-vitamin på apoteket så är den vanliga dosen 10 mikrogram eller 400 units. Man mäter mikrogram eller units, det spelar ingen roll. Och det är väldigt lite, för om solen lyser på kroppen, överkroppen i en halvtimme så får man 10 000 units. Så då kan ni tänka, om jag är ute i solen en halvtimme får jag 10 000 units. Om jag tar en tablett så är det 400. Om man köper de här burkarna som står Forte på, vitamin D Forte, då är det dubbeldos, 800 eller 20 mikrogram per tablett. De kan man absolut ta. Jag själv tar 50 mikrogram, så fem gånger en vanlig tablett på apoteket. Det är 2000 units. Jag rekommenderar att man tar minst 800 i alla fall under vintern. Mm. Bra, så får man göra sin egen forskning på det. Japp. Mm. Allt i kombination. Jag vill bara understryka vikten av belastning. Mm. För det är det kommer att landa i slutändan. Även om ni sköter allt det här under till, så kommer inte skelettet i slutändan att bli så starkt som ni önskar. Om ni inte ser till att det känner att det lever någon gång i veckan. Ett jättetydligt och fint exempel på hur kroppen reagerar på sin omgivning är när astronauter flyttar ut i rymden. Mm. Då blir de tyngdlösa, viktlösa. De männen och kvinnorna är i sina bästa år oftast. Vältränade, friska män och kvinnor, oftast mellan 30 och 50. Man ska inte se någon kraftig nedgång under den perioden, utan kanske någon procent per år generellt sett. Men uppe i rymden, trots att NASA skickar med näring av högsta sort, så tappar de ungefär 1% av sin bendensitet i månaden. Det innebär en 10 gånger så snabb nedbrytning i rymden jämförelsevis med här på jorden. Mm. Friska människor. Och det är för att belastningen har blivit lika med noll. Alltså inte ens den här vardagliga som du nämner, att vara ute och gå och röra på sig, får man längre. Och hjärnan känner av det här och reglerar ner aktiviteten hos de benbyggande cellerna. Mm. Mm. Så det där är en sån här talande bild för mig i alla fall, att förstå hur viktigt det är att belasta kroppen. Och då brukar jag skoja och säga att det kanske är några av er som lyssnar på det här som leker astronaut och ligger i soffan hela veckan och på så vis kopierar den här minimala belastningen lite likt en astronaut. Ja. Och då påskyndar man ju såklart nedbryt. Mm. Ja, precis. För man har, oavsett hur mycket bra vitaminer och mineraler man har i sin kropp, så får, om inte skelettet får den här triggen av att vi ska bygga mera skelett, då kommer inte det att bygga sig starkare helt enkelt. Kalciumet kommer inte att dras in i benet. Det behövs inte det längre. Nej. Mm. Ja, vi har varit inne på det här med att besluten tas i hjärnan. Alltså det är hjärnans uppgift att skydda dig, och det är också hjärnan som ser till att du inte kan bygga starkare muskler på ditt skelett än vad skelettet tål. Utan det regleras hela tiden via det centrala nervsystemet. Men om man då triggar det här att man bygger starkare skelett, så kan man även bygga starkare muskler på det skelettet såklart. Mm. Och det här med skelettet, hur det byggs starkare, det var en forskare i Tyskland som arbetade väldigt mycket på det här under 1800-talet. Och för att citera han så brukar vi säga att ben och muskler anpassar sig och reagerar på tung belastning. Och det är precis det handlar om. Så ju mer man belastar sin kropp, desto starkare kommer den att bli. På samma sätt som ju mindre man belastar sin kropp, desto svagare kommer den att bli. Det låter ganska logiskt. Ja, men han la år på det här. Ibland är det logiskt att man måste bevisa också. Precis. Mm. Och nu när vi ändå är inne på att prata om vad som är effektivt, så vill vi gärna visa den här bilden. Där vi har jämfört analyser från 152 studier som är publicerade. Där man då kan jämföra vad ingen aktivitet, vad det gör för skelettet jämfört med om man lyfter tunga vikter till exempel. Så om vi börjar där från början på den här grafen, så ser man att om man inte gör någonting, om man får inte i sig tillräckligt med kalcium och man får inte i sig någon D-vitamin, då kan man tappa upp till 2% i sin bendensitet varje år.
Om man däremot får i sig kalcium och D-vitamin men fortfarande ligger mest på soffan, då kan man bromsa det här tappet lite. Så då tappar man bara 1% per år. Det är ändå en halvering. Så bara genom att sköta näringsintag så kan det göra stor skillnad över, över längre perioder. Ja. Bara D-vitamintipset som du gav här skulle kunna göra stor skillnad över en 10-årsperiod till exempel. Och det är också det som sjukvården baserar sina rekommendationer på. De skriver ut per automatik kalcium D-vitamin i en kombinationstablett. För att det har man åtminstone sett till att man har tillräckligt med kalcium och D-vitamin, så kan man bromsa det lite grann. Promenader och stå på vibrationsplatta är bra för balansen och för smidighet, men inte någonting för skelettet egentligen. Det hjälper inte att bygga starkare skelett. När vi har de här föreläsningarna med, som förra månaden, var ni 100 stycken där uppe på Odenplans läkarhus, då var det många händer i luften. Och liksom, hur kan promenader inte göra någonting? Det är ju liksom det nyttigaste jag gör i veckan. Är det verkligen så? Och då är det skelettet vi pratar om här. Ja, nej, det är jättebra för huvudet. Det är jättebra. Man känner sig glad och pigg. Och man är ute i solen. Och det är bra för hjärtat. Men det bygger inte starkare skelett. För att bygga ett starkare skelett, då måste du hänga på det extra vikt när du går på promenad. Du måste göra någonting som kroppen inte redan är van vid, helt enkelt. Just det. Okej. Så när vi ändå är inne på extra vikt där, då kommer vi till den punkten på kurvan där det vänder från en nedåtgående stapel till uppåtgående stapel. Så om man då börjar lyfta liksom vikter på gym, så kan man faktiskt bromsa tappet helt och börja bygga tillbaka lite av sin bendensitet. Men då gäller det tunga vikter. Så det är inte 1 kilo 50 gånger, utan det är 50 kilo en gång. Eller 2 eller 3 gånger. Så mycket som man orkar. Här ska man liksom tänka, jag ska skjuta igång en bil varje gång jag går till gymmet. Det är den typ av belastningen som krävs för att man ska bygga starkare skelett. Ja, då tror jag att folk förstår att det är någonting nytt som ska hända här. Och det är tungt och det är också förenat med skaderisk. Ja. Oftast. Att jobba med skelettet och stärka det har ju i stort sett i alla fall inneburit en sån hög belastning att skaderisken är hög. Särskilt om man skulle vara benskör. Det är säkert många som lyssnar nu och känner, ja men okej, Malin, men jag kan inte hoppa. Jag kan inte skjuta en bil. Nej. Vad gör man då? Och det är det vi ska visa alldeles strax. Det är det vi har hittat. Vi har hittat en lösning på det som våra medlemmar tar del av idag som tar oss dit. Vi fortsätter här, så har vi 2 staplar som handlar om läkemedel. Den första stapeln, då ser man, då kan man bygga tillbaka ungefär 3% av sin bendensitet. Det är då när man tar det läkemedlet som bromsar benätarna. Så benbyggarna får mer tid. Det är ett jättebra läkemedel, men man kan bara äta det under en begränsad tid som är 5 år. För att om ni lyssnar ordentligt i början, så pratar jag om att benet hela tiden måste remodelleras. Alltså benätarna måste äta upp gammalt ben och benbyggarna bygger nytt ben. Så om man då bromsar de här benätarna från att äta, så kommer benet till slut att bli gammalt. Och då blir det skört ändå. Då blir det dålig kvalitet. Ja, det förlorar sin elasticitet och blir sprött, kan man säga. Den typen av frakturer har jag fått lära mig. Kan man urskilja från ett friskt skelett. De kallas för atypiska frakturer. Atypiska. Fick jag lära mig det också. Kanske du också. Sen finns det ett annat typ av läkemedel som är väldigt dyrt. Det ges till ett fåtal patienter som är väldigt bensköra. Men det är ett anabolt läkemedel. Om man tänker på det ordet anabolt, så tänker man, nu kommer jag bli stark som en bulgarisk brottare. Och det är faktiskt, det är ett anabolt för att det är baserat på hormoner. Så man tar bisköldkörtelhormon och tillsätter det med sprutor dagligen, alltså varje dag i 18 månader. Och då kan man få en riktigt bra skjuts på benbyggarna. Då börjar benbyggarna att bygga ordentligt. Och då kan man då bygga tillbaka 7% av sin bendensitet under ett år. Men man får bara ta de här hormonerna i 18 månader, för sen börjar man rubba hela hormonsystemet i kroppen. Så att väldigt kort men väldigt effektiv behandling.
Och om man då belastar ordentligt i våra maskiner så finns det en studie som visar att man kan få upp till närmare 15% förbättring av sin bendensitet med hjälp av den typ av belastning. Och då är det att man belastar ännu mer än att skjuta igång en bil fast utan skaderisken. Mm. Och nu har vi varit igång här i 2 års tid och ni kommer få se exempel på våra medlemmar som med vår hjälp alltså ökar sin bendensitet med bra många mer procent än vad man ser med de bästa medicinerna i världen. Och då har vi inga farliga biverkningar i riskbagaget så att säga. Det gillar jag med det här, att det är rent och en naturlig respons från kroppen själv. Ja, det är, vi bygger ju på kroppens egen sätt att bygga ben. Mm. Så att vi, det är inget onaturligt överhuvudtaget, utan vi gör bara förutsättningarna optimala för att kunna belasta riktigt ordentligt på ett säkert sätt. Mm. Ska visa alldeles strax hur det går till. Ja, jag kan nämna lite kort om forskningen. Vi har pratat om Julius Wolf, han tysken på 1800-talet som då myntade en lag som heter Wolfs lag, som lyder så att starkare ben kommer att bildas vid högre laster och om belastningarna avtar så försvagas benet. Och sen brukar vi lyfta fram 2 stycken studier från 2012. Den ena är från Finland och den andra är från England. Och i den finska studien så tog man en grupp kvinnor som brukar gå på aerobics. Så delar man den gruppen i 2. Och den ena gruppen fick fortsätta gå på aerobics precis som vanligt. Och den andra gruppen fick lägga på höga hopp från närmare 1 meter, tror jag, eller halv meter. Ja, 60 centimeter. Just, 60 centimeter. Så de hoppade från en låda som var 60 centimeter hög några gånger varje vecka. Och efter 18 månader kunde man då se att hoppgruppen hade starkare lårbenshalsar än den gruppen som bara hade fortsatt med aerobics. Och för att förtydliga, de hoppade alltså ner från den höjden, ja, så inte upp utan ner, så att de fick den här lilla smällen som det blir. Mm. Och det är den som blir då flera gånger deras kroppsvikt. Forskningen visar att när man hoppar ner från 60 cm och landar med relativt stumma ben så kommer du upp över 5-6 gånger din kroppsvikt. Och du vet ju själv vad du väger, så tar du det gånger 5-6 och då förstår du att det blir flera 100 kilo som skelettet och mjukdelar och ligament får ta emot precis där och då. Mm. Och det här gjorde ju friska, återigen, starka kvinnor i 35-45 års åldern. Så att vi vill inte att någon som lyssnar på det här hoppar ner från köksbordet här ikväll och ringer oss imorgon bitti och undrar vad tusan var det där för något. Utan var rädd om er och prova det som funkar och är säkert istället. Vi ska visa er alldeles. Mm. Just det, det är det här hoppet man vill komma åt. Man vill komma åt impact, som det heter på engelska. Och bara för att förtydliga det här mer så vill jag citera från den här studien, engelska studien. Så var det då 700 ungdomar lite drygt som fick bära en accelerometer på höften. Och det är en liten apparat som mäter just det här impacten. Och under en hel vecka så mätte man accelerometrarna på de här ungdomarna. Och då kunde man se att de som hade nått 4,2 gånger sin kroppsvikt någon gång under den här veckan, de hade alla starkare skelett än sina kompisar som inte nådde 4,2 gånger sin kroppsvikt under den här veckan. Vilket då betyder att de ungdomarna som var van att hoppa och belasta sitt skelett, alla de hade starkare skelett än de som inte belastade. Det var också så att de tog blodprover, va? Mm. Och det finns en liten markör i blodet som visar om det är en osteoblastaktivitet på gång. Kan man säga så? Ja, det ja. Och det var väl det man också fann, att ingenstans under en belastning på 4 gånger kroppsvikten så fann man den här markören i blodet. Så det var lite som kokpunkten för vatten där. Mm. Så det är det som talar om för oss då. Det är därför en promenad inte i regel stärker vår lårbenshals. För den är inte 4 gånger i kroppsvikten, den är för mjuk och för lätt. Så det spelar ingen roll hur långt man går. Nej. Utan det handlar om att man gör någonting riktigt tungt en gång i veckan. Ja. Jag är glad att du sa det, för att man brukar prata om att man måste springa 10 km i timmen, den hastigheten, för att komma upp i 4,2 gånger kroppsvikten i varje steg. Men du behöver inte springa en hel timme. Just det. Utan det räcker om du springer 10 sekunder så fort. Så
om man är ute och går och sen tänker man, nu jädrar, så springer man allt vad man kan i 10 sekunder utan att ramla förstås. Då ger man helt plötsligt sitt skelett mycket mer belastning än bara promenad. Mm. Eller lunka. Så att ett sprintlopp är mer stärkande än ett maraton för skelettet. Det kan man ju nästan se på atleterna om man tänker på hur de ser ut. Så sprintkillar och tjejer, de är mycket muskliga, liksom starka, mer kompakta, medan maraton är mindre. Intressant. Mm. Tänk vad vi lär oss. Vad händer här nu då? Åh, det är min favorit. Mm. Om ni tittar på den här videon så ser ni ett ben. Det här är skenbenet som är i vaden. Och då kan man då se att vid varje tryck så trycker det här instrumentet så pass hårt att benet blir lite elastisk. Jag brukar säga att det är bojner. Och det är precis det här man vill komma åt när vi pratar om att man ska belastas så mycket så att man aktiverar benbyggarcellerna. För att inuti skelettet finns det faktiskt ytterligare en celltyp som vi inte har pratat om, men en cell som heter osteocyt. Det är som en liten spindel. Det är en liten kropp med jättelånga ben, så långa tentakler. Och den här cellen känner av det här bojnandet. Så nu på bilden så ser ni att det här går ju ganska långsamt. Det är flera sekunder som det här benet är böjt. Men om jag hoppar så här, så är det bara en hundradel sekund kanske som mitt ben känner av. Och det blir aldrig så där mycket bojn som ni ser på bilden, utan man pratar promille. Men det ska vara tillräckligt elastiskt svar för att den här osteocyten ska känna av med sina långa tentakler att nu händer det något i skelettet. Nu belastar Malin så mycket så att vi behöver förstärka oss här. Det här, vi är för svaga, för ska hon hålla på och belasta så här mycket kommer vi snart att gå av. Och då skickar den här osteocyten ut massa signalsubstanser till benbyggarcellen, osteoblasten, som då kommer och bygger ett mycket starkare skelett. Och det här är liksom hela grunden till hur man bygger ett starkare skelett helt enkelt. Så att normala aktiviteter, visar ny forskning nu, kommer alltså inte att stärka vårt skelett i någon högre utsträckning. Det är den kunskapen som vi sitter på väldigt mycket nu, som inte alltid finns hos varken sjukvård eller den som är benskör idag. Och det är jätteviktigt att känna till om man nu vill på något sätt börja jobba med det här och kunna förvänta sig ett resultat. Mm. Och om jag får komma in lite, så är det ju så att forskning har visat att det är ju elitgymnaster, impactsportare, friidrottare. Det är de som har starkast skelett på jord. De som jobbar med den här stötträningen för skelettet. Och den triggar då den här naturliga responsen som vi alla har så länge vi lever, att trigga igång de här benbyggande cellerna. Men nu är det kanske så att du som lyssnar på det här inte är så intresserad av att anmäla dig till Bromma gymnasterna här imorgon bitti, utan det tåget har gått. Och då är det ju så att då behöver vi hitta andra sätt. För den möjligheten finns ju kvar. Vi måste göra på ett annat sätt. Den här tjejen som snurrar runt här på bilden landar så småningom i mattan. Och där uppmäter man krafter på 17-20 gånger deras kroppsvikt. Vi pratar över 1000 kilo, ton, som de här unga kropparna får ta emot. Och det är ju en hög skaderisk och slitage på leder. Men skelettet, om vi bara tittar på det, och i den här signalen om och om igen som verkligen sätter igång en benbyggande process. Då. Sen har vi ju barn. Vi har ju alla varit barn någon gång. Och så där rör sig barn naturligt. De hoppar ner från höjder som är högre än de själva. Det är som att jag skulle hoppa ner från 2 meter. Och det här, den här pojken gör ju det 100 gånger till innan pappa säger att det är dags att gå hem. Och imorgon och i övermorgon. Och det där fortsätter ju. Så att den rörelsen och den impacten som barn får via lek är ju den som allra främst sätter fart på de här cellerna. Och barn idag som hamnar mer inomhus, blir mer isolerade. Jag läste en artikel i höstas om en förskola vars utegård kritiserades av forskare. Den var så liten, det fanns inget utrymme för barnen att varken springa eller hoppa. Den satt bara utifrån ett hyreshus. Och kritiken låg i just att de här barnen kommer alltså under hela deras uppväxt på dagis inte har möjlighet att springa och hoppa i den mån som de behöver för att skelettet ska bli tillräckligt starkt. Det var det som var rubriken på artikeln. Då.
Så att hade vi själva rört oss som barn gör senare i livet, fortsatt med det när vi är 20, 30, 40, 50 och 60, då hade vi ju såklart haft en helt annan fysik. Ja. Och skelettet hade ju förmodligen inte varit skört på det viset som det blir. Osteostrong har knäckt koden. Vi sitter lite på en lösning här, för de allra, allra flesta som lyssnar på det här kommer kunna ta del av det vi gör. Och det är ju ett besök på en gång i veckan hos oss i patenterade maskiner som vi är ensamma om att ha. Där man då får en instruktör som hjälper dig varje vecka, och det blir en stor del av säkerheten. Både jag och Malin jobbar i våra center tillsammans med våra certifierade instruktörer. De här maskinerna ser ut som vilken maskin som helst, men de är byggda på ett specifikt sätt för att stärka just skelett och komma åt en säker belastning med maximal muskelkraft. Du kommer få alla fördelarna som vi har sett nu under den här snart timmen av belastning. Du sätter igång benbyggande processer, men du riskerar inte liv och lem. Och det är tekniskt enkelt att göra. Du blir inte ens svettig. Du byter inte om. Och det är en kort bokning som man gör hos oss en gång i veckan då. Och det gillar våra medlemmar. Mm. Det tar inte så mycket tid av dem. Så här kan det se ut. Jag vill bara visa en maskin i rörliga bilder. Och det är Robert som ni sitter och chattar med nu som visar sin styrka här med sina ben. Och den här benpressen som man sitter i är fixerad nu. Så varken plattan som man har fötterna på eller ryggen och rumpan som man då har stöd av rör sig. Utan det ni ska få se nu är hur han med sin egen muskelkraft skapar belastning och kraft mellan två fasta punkter. Och så har han också en skärm framför sig som visar hur den här belastningen ökar i takt med att han pressar på. Ska vi se. Nu får ni följa här. Nu börjar han trycka med sina ben. Ni ser på skärmen hur kilorna börjar rulla. Och nu kan ni börja se att det blir en spänning i underkroppen. Det börjar bli ett tryck längs vadben, lårben. Och nu ser ni nästan hur benen bångar lite grann. Och sen slappnar han av. Och Robert har gjort det här med oss sedan 2017. Sommaren 2017 började han med det här. Så att han kommer upp i nästan 2000 kilo. Och Robert väger nästan 100 kilo. Det innebär att han gör det här många, många, många gånger sin egen kroppsvikt. Nästan 20 gånger. Han alltså kopierar den belastningen som en elitgymnast utsätter kroppen för. Så vi vet att kroppen tål det om man är frisk och stark. Men han behöver inte snurra runt en stång och sätta en landning. Utan han kan sitta i lugn och ro. Och som ni såg så är det väldigt kontrollerat. Och det sker i slow motion istället för den här hastigheten som är okontrollerad. Och det är ju viktigt att säga det, att det är slow motion, för det gör ju att den här impacten, den här osteocyten får mycket längre tid på sig att känna efter och får mycket mer tid på sig att skicka ut mer signalsubstanser. Så att det är med att man hoppar, då får man ju en signal som är en hundradel sekund, men Robert, han trycker ju allt vad han kan där i nästan 10 sekunder. Så det är ju flera hundra gånger mer respons än ett hopp. Just det, bra poäng. Ja, och när man gör på det här viset i våra maskiner så är det inte bara skelettet som kommer må fantastiskt. Utan er balans och er kommunikation från hjärnan och ner i benen i det här fallet kommer att gå fortare och fortare. Och ni kommer börja bygga en stabilitet i fotled, knä och höft. Som ni kanske känner igen mer från när ni var yngre. Det är det vi märker på våra medlemmar. Vi har medlemmar idag som inte behöver stöd av varken käpp eller rullator på samma vis. För att man får tillbaka så pass mycket stabilitet i kroppen. Och det är livskvalitet rakt igenom. Och det här mäter vi. Så redan efter 1, 2, 3, 4, 5 besök så ser vi tydliga effekter på din balans. Om det här är ett förbättringsområde, så kommer det gå väldigt snabbt. Och det är jättekul att se. Redan efter några besök, kanske efter första, så ser vi resultat. Och det är ganska känslomässigt för många att börja känna att det går åt rätt håll. Ja, men man blir väldigt peppad själv när man känner liksom att ja, men nu kan jag stå på ett ben i någon sekund i alla fall. Eller jag behöver inte gå och känna att jag behöver ha någonting som jag kan liksom greppa tag i ifall jag skulle. Ni kan ju prova nu om ni håller på att somna till lite, att bara ställa er upp och ställa er på ett ben. Och så kan ni se om ni kan stå där i 30 sekunder. Ja. Och vill ni göra det svårare så blundar ni.
Men börja med att titta så ni, och riv inte ner gardiner och lampor där hemma nu. Styrka. Det här var det som jag tyckte var häftigast, och jag är fortfarande väldigt imponerad över den muskelstyrka som tillkommer. Och jag säger styrka, inte volym. Nej. Man blir varken stor eller bulkig här inne, inte mer av vår hjälp, men stark blir du. För du får ut en funktion i muskeln som du inte hade tidigare tillgång till, ska jag säga. För en otränad muskel kommer inte kunna spänna mer än kanske 30-40% av dess volym när du väl bestämmer dig för det. En vältränad muskel närmar sig 100. Och det är ju kraft, det är spänst och den här flyktiga farten i kroppen som man tappar med ålder oftast. Och det är egentligen inte att du har blivit äldre som gör att du tappar den, utan det är vad du slutar att göra. Ja. Du slutar att röra dig hastigt och tungt, och då kommer kroppen och hjärnan att anpassa sig så fort. Så fort. Så att när du ser på den här grafen, hur många av er som lyssnar nu skulle vilja ha 138% mer kraft om 2 år? Någon som skulle vilja vara lite starkare om 2 år? Då är det här för dig. Och redan efter 3, 4, 5, 6, 7 besök här inne så kommer våra maskiner att börja ge dig en respons och en mätbar skillnad. Och det här sker i all form av styrketräning. Det är inte bara Osteostrong som genererar styrkeökningar. Men att vi kan göra det med ett kort besök en gång i veckan utan ens besvettig, det tycker jag är nästan hela grejen här. Mm. Och att det sker på ett så pass säkert sätt. För på gymmen ser vi ofta skador och andra problematik, man kör igång för hårt och liknande. Men här är det bara en liten lätt insats som du själv är i full kontroll över. Mm. Och så får man styrka tillbaka. Vi ska, innan vi tittar på några resultat som vi har sett, bara förtydliga då att när du börjar belasta kroppen tyngre än vad du tidigare har gjort på det här viset, så kommer ditt skelett att ändra utvecklingskurvan. Den kommer börja gå från den här negativa kurvan till en mer horisontell linje, och den som gör det här tillräckligt länge, ofta och tungt, kan också börja hoppas och förvänta sig en uppåtgång, alltså att öka på sin bendensitet från där ni är idag. Mm. Och de resultaten ska ni få ta del av, några stycken här. Forskningen är på gång här i Sverige. Mm. Vi är väldigt exalterade. Nu har vi en situation som gör att det kanske bromsar upp lite grann, men Karolinska är ju verkligen med på tåget här. Och vi ser fram emot att få sätta igång med den så fort vi bara kan. Mm. Men de forskningen som redan är gjorda finns på vår hemsida. Och det är den Malin har pratat om bland annat idag. Och den gjordes 2015 då i London. Så den kan man hämta därifrån. Ja, precis. Den svenska studien kommer bli mycket större än den här. Och innehålla mycket mer data. Så vi kommer mäta mycket mer saker än bara bendensitet. Mm. Så att vi ser fram jättemycket att få göra. Verkligen, verkligen. Mm. Hörrni, när man gör det här nu ska jag visa hur det har gått för några av våra medlemmar. Ett axplock. Här är vi Agneta. Hon har varit med oss sedan 2018 när vi satte igång. Benskör i över 10 års tid, så länge hon vet. Och har medicinerat i snart 2 omgångar. Medicinen har, precis som Malin beskrivit, den har bromsat hennes nedbrytande trend. Men hon är, efter 10 års medicinering med lite mellanrum emellan, så är hon fortfarande benskör. Medicinen har alltså inte tagit henne därifrån. Nej. Efter ett halvår med oss så gör vi en ny mätning på hälen. Och vi ser en ökning då med 6%, vilket var väldigt känslomässigt. Ja. Och hon är så glad så hon gråter på den här bilden. Ett halvår ytterligare så kommer hon hem med en ny färsk mätning på höft och ländrygg från Karolinska universitetssjukhus. Och där kan man konstatera att hon inte längre har benskörhet i höften. Hon är alltså uppe på osteopeni som Malin pratade om. Fortfarande ett skört stadie, men inte den här akuta frakturrisken som hon har levt med så länge. Det häftigaste med henne är ändå att hon idag har blivit 7 mm rakare. Ryggen har alltså rätat på sig med hjälp av vår maskin och den belastningen som vi har kunnat skapa. Så hållning och en rakhet i kroppen som genererar lättare att andas och bättre balans är kanske det allra häftigaste. Mm. Här har vi Kristina. Vi har inte riktigt samma skostorlek, hon och jag. Kristina väger inte mycket mer än 40 kilo idag. Och hennes nervsystem och hjärna tillåter henne inte att ha muskler och kraft på kroppen. För hon är benskör. Och som vi har lärt oss nu så tappar du
muskelkraft och volym i samma takt som skelettet blir skört. Efter ett halvår med oss har hon ökat över 7%. Det man ska veta om Kristina är att hon har 3 kotkompressioner innan hon börjar hos oss. Det kan man nästan se där att hon är lite krum. Och det här har gjort att hon har liksom tappat ännu mer i längd, men också självförtroende och livskvalitet. Och det gör en ont att leva med de här delvis. Med vår hjälp så har hon mycket mindre ont i ryggen. Inga nya kotkompressioner. Och hennes bendensitet är på väg upp. Hon törs göra mer saker också. Hon var väldigt försiktig när hon kom in från början. Nu törs hon göra mer, alltså leva sitt liv som hon vill leva det, helt enkelt. Mm. Ja, det är häftigt. Mm. Kommer in med sin hund här på tisdagen. Camilla, hon är inte heller 18 år gammal, född 42. För den som sitter och lyssnar och tänker, ja, men det var ju synd att jag inte fick veta det här för 30 år sedan. Det är inte för sent, mina vänner, tvärtom. Den bästa tiden att börja med någonting vettigt, det var för 30 år sedan. Men den näst bästa stunden, det är idag. Ja. Så det är den ni har. Och Camilla satte igång med oss 2018. Ni ser hennes T-score, -4. Det är väldigt, väldigt hög frakturrisk. Hon har en 16 gånger så hög risk för fraktur som den som ligger på ett T-score på 0. Mm. Så att det är en väldigt, och redan efter 7 månader med oss någonting så hade hon ökat sin benestel med nästan 12%. Och då vet vi att mediciner i bästa fall ger ett par procent om året. Mm. Så det här är ju jättehäftiga resultat. Och det är också så att hon mår så mycket bättre idag. Här ser vi en kvinna från Lettland. Och det här är intressant. För i Sverige mäter vi inte vår bendensitet som en naturlig del av ett läkarbesök. Jag tror många av er som lyssnar på det här har aldrig gjort en bentäthetsmätning. Trots att ni har passerat både 50, 60 och några kanske både 70, 80. Och det är lite skandal, men i andra länder i Europa så gör man de här mätningarna mer kontinuerligt. Och den här kvinnan har ju flera mätningar på både rygg och höft. Och om ni kollar på den övre bilden där på ryggen så har hon alltså haft sluttande mätningar ner, ner, ner. Och sen efter 9 månader med oss så vänder det upp igen. Hon går uppåt. Samma sak med lårbenshalsen. Det går ner, ner, ner och sen vänder det upp igen. Och det hon har lagt till då är ökad belastning. Ingen medicinering. Här har vi Irmeli, en kvinna med finskt påbrå, klarar sig själv, vill inte ta mediciner. Hon är en sån som vissa tål dem inte och andra vill gärna prova utan först. Och då har hon liksom satsat på det med oss i nästan ett år och får göra en ny mätning då sin läkare och får svar att hennes värden har ökat i ländryggen. Hon har alltså fått en förbättrad benästhet i ryggen och oförändrade värden i höfter. Läkaren föreslår att hon fortsätter med den träningen hon gör och sen ser ni då D-vitamin och kalkrekommendationen där. Och så avstår vi den här veckotabletten som hon så gärna önskade, vilket är fantastiskt. Den sista bilden som jag bara vill förtydliga är att vi har också några av Sveriges främsta atleter hos oss. De starkaste killarna och tjejerna. Idag hade vi en av Sveriges mest framgångsrika höjdhoppare. Han var med i SM nu för några veckor sedan. Vad gör de här då? De är ju inte bensköra och kommer förmodligen aldrig bli om de inte blir tillräckligt gamla. Men de jobbar här med sin muskelstyrka, sin power, sin spänst. Och att kanske förlänga sin karriär med 3, 4, 5 år. Att senor, leder och musklerna ska fortsätta vara starka på den nivån som krävs för att kunna tävla på högsta nivå. För ni vet ju nu att när skelettet blir skört efter 30 så börjar ni också tappa muskulatur. Och det är därför vi sällan ser atleter i världstoppen efter 35 års ålder. De börjar halka efter. Då kommer 20-25-åringar och 30-åringar springer förbi dem. Fast de tränar lika mycket. Mm. Kroppen har börjat sin nedbrytande fas. Den här mannen är en av Sveriges mest lovande MMA-fighters. Och han ökade sin muskelkraft och power med över 42% på 3 månader med oss. Och det är ganska häftigt. En kille som redan bara består av muskler. Och träna hela sitt liv och helt plötsligt ser en ny effekt i kroppen. Så att alla, precis alla, kan flytta fram sin fysiska nivå med hjälp av oss. Och det gillar jag som gammal elitidrottare. Mm. Det vill jag verkligen poängtera. Våra center ser ut så här. Det är det vi står i. Det är det som är bakom den gula väggen här. Jag vet inte, vad tycker Robert? Ska vi flytta in där? Mm. Ja. Jag tar datorn så tar det bordet. Så får ni följa med runt hörnet. För ni är ju på Ynglingagatan här. Det är några 100 meter från Odenplans läkarhus. Och här är ju maskinerna. Det är lite mörkt. Vi ska tända. Så kan vi fortsätta prata härifrån. Um.
Så då har vi flyttat in. Sådär. Det är här, hit man kommer. Och det är den bilden ni ser framför er också. Malin står uppe i hörnet med Kristina och jobbar på. Aldrig är det fler än 4 stycken här inne samtidigt. Man kommer på en bokad tid. Och faktum är att i dessa tider så ser vi till att boka er en och en så gott vi kan. Så det blir lite som att gå till tandläkaren. Man kommer in på en privat tid nästan. Så att miljön är extremt steril och rengjord för de som är hos oss idag. Instruktörerna jobbar med er som ni ser. Och guidar er igenom de här 4 maskinerna då. Som den främre till vänster stärker armarna. Man jobbar med en armpress. Sen har ni benpressen till höger där. Det är den ni såg Robert jobba i. Nere till höger i hörnet sitter man och jobbar med bröstkorg och bål. Och den Malin står och instruerar i där tillsammans med Kristina är den som har gjort Agnetas rygg 7 mm längre. Det här statiska lyftet. Och här är några bilder från ett par dagar sedan i centret. Så vi är igång. Men som ni ser så är det oftast en i taget som kommer in. Och vi tar er igenom på ett lugnt och fint sätt. På en kvart 20 minuter en gång i veckan.